Hej och varmt välkomna till ännu ett avsnitt av er favoritjaktkanal, Jakt i Jakt. Det är jag som är Jompen och det är du som är... Jag är Anders. Ja. Och vi är i Sörmland. Ska du berätta lite? Ja, vi är strax utanför Trosa på Åda säteri. Och ska ha en lite speciell jakt idag. Vi ska jaga dovhjort, men inte vilka dovhjortar som helst. Vi ska jaga svarta dovhjortar. Just det. Väldigt spännande. Och det här, jag tycker det här är kul för att nu är det inte så mycket snack om så här hur många flikar och hur fult horn eller inte horn den har, utan nu handlar det om färgen på pälsen och ingenting annat. Och nu drar nu inga växlar på det här. Det här handlar om hjortar och ingenting annat. Men det handlar, givetvis så har vi förhållningsregler på vad vi får skjuta, men det handlar liksom inte så mycket om förvaltningen av hornstorleken idag. Nej, de svarta anlagen färgar igenom ganska snabbt och därför så är det viktigt att försöka hålla ner dem i stammen. Så därför kommer vi skjuta kanske lite mer frikostigt, till exempel skjuta spetsar idag, som en förvaltningsmodell som man inte använder så mycket längre på dovhjortsstammar. Jag tänker så här, jag ska ta och snacka lite med Petter, Yes. som bestämmer lite här på gården. Och då kan ju du smita ut så länge. Jag börjar glida ut och kolla lite. Ja, skitjakt. Och vi ses om några timmar. Medan Jompen sitter och snickesnackar med Petter så måste ju någon se till att någonting händer. Så att då är det upp till mig att ta tag i det här, kände jag. Så vi får se om vi kan lösa någonting. Berätta lite om vad vi är och hur ni tänker på jakten här. Ni är i Åda gods, eller på Åda gods i Trosa, Sörmland. Hur vi tänker på jakten? Ja, det är sund förvaltning. Både när det kommer till dov och vildsvin. Och det kan kännas udda som en lantbrukare, men vi vill få upp vildsvinstammen lite. Och möjligtvis ner dovstammen lite. Ni kommer få ge er ut och försöka hitta just svarta dovhjortar, individer. Det är någonting som vi har haft sedan vi hade vilthägn här back in the day. Nu är det en golfanläggning där istället. Men då tyckte vi att den mörka hjorten just slog igenom väldigt, väldigt snabbt på hela stammen så fort vi fick in en eller två individer. Så det är någonting vi vill fortsätta värna om, att de här ljusa, mer fläckiga ska få komma fram. För det är så vi ändå tycker att de bör se ut. Sen så är det att de svarta kan vara väldigt vackra, men just att det är dominant. Som vi såg i hängnet då i alla fall, att då kan vi skjuta bort de svarta lite hårdare och lite tidigare på säsongen. Fullt av hjortar ute på fältet. Skott kommer. Sådär ja. Lås på plats. Hej alla hjortar. Tar av oss hatten för dem. Vi har ju fått den vi skulle ha. Ja men sådär. Nu är det så pass varmt ute fortfarande och sol så att jag vill inte passa den här. Avblodningen skedde ju redan i skottet, utan vi tar och hämtar bilen och så kör vi till slakteriet. Så att vi är måna om det fina köttet och köttkvaliteten. Ja men sådär ja. Det här gick ju ganska smidigt. Undrar om Jompen ens har snackat klart den. Vi gör så, vi ger honom lite andrum så vi åker ner till slakteriet så länge. Så kanske han i alla fall får chans att komma ut på marken innan vi skjuter nästa. Det står en svart hind där borta. Och så står det en spetshjort som man med lite extra god vilja skulle kunna kalla för svart. Den har ju fått en hel del av de mörka anlagen i sig. Men den är inte svart. Plus att den står vid en foderbal. Det känns liksom inte så kul att hålla på och jaga det här
Så jag ska kolla lite på kartan och se var vi kan ta vägen. Nu är vi tillbaka efter att ha varit i slakteriet. Vi har 57 hjortar som nu kommer ner i skogsbrynet och ut på sådden. Det är alldeles för långt, men jag hoppas att kommer de ut där så kanske de kommer ut här tvärs över också. Då får vi lite bättre avstånd. Var lite sugna på att röra på oss, men vi ger det 5 minuter till så får vi se om det kommer någon. Annars så rör vi oss till en annan plats. Det är lite specialjag här. Inte nog med att det är väldigt flackigt här. Där är golfbanan. Här borta var någon ute och gick med sin hund. Där borta åker en lastbil. Det är otroligt viktigt att hålla koll på sina skjutriktningar och sitt kulfång. Det är det ju alltid, men här är det verkligen folk och bilar och grejer i rörelse. Det som är bra med det är ju det uppenbara att hjortarna här, eller viltet i allmänhet, är ganska vana vid att det stökar och håller på och låter som inte är fullt så lättstötta. Man kan liksom, det behöver inte vara över för att man råkar trampa på en torrgren. Ny plats, nya tag. Vi ska försöka gå här längs kanten och komma upp på en ås så att vi eventuellt kan få bra skott i rätt brant vinkel uppifrån på dom. Så nu kommer ut på kvällen här nere på sådden. Kommer det att funka? Ingen aning, men vi provar. Vi har 6 hjortar här ute. 3 som är med svart hals. Men inte alls helt svarta som det djuret vi sköt. Men det är 3 spetsar med svart hals. Jag känner mig lite... Ja, måste fundera på det här. Okej, sista rycket. Jag måste plats upp till en liten bergsknall här så får lite bättre överblick. 360 eller 180 eller nej, 270. Jättefin svart spets där borta. Det är golfbanan. Och där tänker jag faktiskt inte skjuta några djur. Dessutom är det hus bakom och vägar och allt möjligt. Så att, om den kommer lite hitåt och ställer sig lite bättre, då ligger den väldigt löst till. Men som det ser ut nu så är det helt kört. Det finns ju betydligt mycket svartare hjortar här, men här har ju handlagen redan slagit in så liksom hela halsen fram är mörk fram till boken. Sen efter det så är djuret helt normalt faktiskt. Jättemärkligt. Måste ju bestämma sig, svart eller inga svart dock. Inte tillräckligt. Jag ser spetsen däremellan, men jag tycker inte att den är tillräckligt svart. Det är bara halsen. Det kommer ju ut djur. Men de är lite för långt bort och tycker inte jag tillräckligt svarta jämfört med den nu vi sköt innan. Så att vi får nog ge oss helt enkelt. Vi har sett sjukt mycket djur och haft bra jakt. Men vi sticker tillbaka till de andra istället. Det är ju rätt lustigt alltså. Här står jag. Tittar ut på ett fält med, ja, men det är väl närmare 100 hjort här. Och jag kan inte se en enda skjutbar individ. Ja, men grattis Anders. Ja, men tack. Det var ju kul att du fick skjuta något. Ja. Fan vad jag smugit på de här djuren alltså idag. Hörru, jag drar dit imorgon igen. Du får stanna hemma med Nixon. Eller? Ja, jag tror mina hundar är jättenöjda med det. Så att, då säger jag väl lycka till imorgon. Ja, men tack. Tack. Imorgon, får jag skjuta något imorgon? Ja, visst. Du får skjuta
Du får skjuta. Ja. Dra i spaken bara. Den där lilla under. Ja. Ja, men nu är det hem och Anna. Pott igen imorgon va? Tack så mycket. Ja, Dag 2. Tillbaka. Båda gods. Det finns ju sjukt mycket gjort. Men det gäller att plocka ut de där individerna som jag letat efter. Anders får stanna hemma idag. Idag är det bara jag. Vi får se om jag lyckas. Vad är det där borta för någonting? Det är spets men den är inte svart. Jag går ner här till kanten. Med risk för att synas för den där hjorten så kan jag åtminstone titta lite åt kanten och se om det är någonting som står i kantzonerna här. Lyser. Oj. En stång. 2 stång. 3 stång. Det är en liten här klubb. Så här blir det. Bort till den holmen. Se om det går att komma närmare hjortarna och en bra skottvinkel. Och se om det går att plocka ut en individ som är skjutbar för mig. Okej, de är på 80 meter typ. Och de verkar inte veta om att jag är här. Här är faktiskt helt okej. Eller, här är faktiskt bra kulfång från den här riggen. Det gäller bara att hitta rätt individ. Du ser den som står i mitten. Det står en betar som kliar sig på höger baken. Den är väldigt svart på halsen. Det är rätt mycket mörkare än den som står bredvid. Så det är helt klart en giltig kandidat. Det ligger 2 stycken i mitten. Den bortre av dem är jag intresserad av. Kulfång, check. Jag kommer försöka vissla upp de här på benen. Hej! Hej, hej! Herre! Nu grabbar, är vakna! Hej! Herre! Nu ställer inte du dig speciellt schysst. God morgon! Sneak 10 av 10. Röstresurser 1 av 10. Hur kan jag inte liksom lyckas skrämma upp de här? Hej! Hejsan! Ja. Han ligger fortfarande ner. Just det, flytta på det. Nej. Ja, vad ska man säga? Ganska nöjd med ansemyget, men nej, det är ingen lust att skjuta i flykt alltså. Här, det är lite för långt håll. 120 kanske. Det är inga problem med liggande med stöd och allt sånt där. Men liksom inga eftersök sa de här på gården. Och då får man ju faktiskt vara en snäll pojke och lyda. Det var ju kul. Det var ju väldigt spännande att ligga och titta på dem en stund. Men det gick lite för fort där när han som jag ville fälla väl ställdes upp. Så jag hann inte med. Men jag tänker väl så här. Att en liksom paranoid på gränsen till schizofren hjort är en levande hjort. Alltså när man väl bestämt sig för att kuta, då är det bara ställa sig upp och skägga. Inte stå och glo. För då överlever man inte. I alla fall inte i de här trakterna. Så helt enkelt, det är bara stick to the plan. Nu ska jag vidare upp i vind här. Sätta mig och trycka in i skogen och vänta på att det bara väller ut svart hjort här på fältet. Igår kväll, det var för mörkt för att skjuta och jag stod inte på något bra ställe. Då såg jag 3-siffrigt med hjort där ute.
waiting. Jag vill sätta upp här lite här och stöta lite. Jag myser. Så att det är lite som en klack. Ligger en ensam hjort och trycker in i skogen. Jag tror bara de väntar lite på att det ska skymma. Att liksom solen ska gå ner lite till. Ges ut. Käka middag. Oj, lekfulla. Jag tittar på hans lilla. Stilla. Det är att vi blev förrådda där. Eller förrådda. Att den kan släppas. Den är bara lite yster. Där kommer några sorter. Kvinnor kallar igen. Kisset. Jag sitter och kollar på 33 stycken dovhjortar. Samtliga är samtidigt som en är hindokalv. Och den enda spetsen här är inte en svartfärgad spets. Så förhoppningsvis kommer väl ut en liten herrklubb här snart. Det är ungefär 45 minuter skjutljus kvar. Solen går ner om 2 minuter. Det är inte många minuters skjutljus kvar. Framförallt är det inte några minuters filmljus kvar. Väldigt roligt för Anders att han fick fälla ut igår. Men jag har liksom inte riktigt haft tur på min sida. Låt mig stolpa ut helt enkelt. Så jag har aldrig kunnat skjuta den där stånghjorten som jag smög och krälla på mig.